Stundar matchen nu mot Saltängen, ja. Hur går tankarna inför just den här matchen nu? Det är ju lite derby, många derbymatcher, men här är det ju riktigt derby. Saltängen som ligger så nära med sin plan. Ja, vi förlorade ju förra matchen på vårdkanalen, eller vad man säger. Jag var inte med på den matchen, men jag hörde att det var ganska tufft. Så det ska ju bli spännande att se hur de matcherna. Och nu har ju ni växt in i kostymen, som tränarna säger, lite mer i det här med seniorfotboll. Eller hur känner du att det har gått? Jag tycker att det har gått ganska bra nu på hösten faktiskt. Jag känner att vi har utvecklats och att det kommer gå bra på söndag. Härligt. Vad är det som ni har utvecklats mest i, tycker ni? Jag tror vi har hittat varandra väldigt bra i laget. Så vi vet hur varandras styrkor är, så att vi kan utnyttja dem väldigt bra. Vi har fått upp ett väldigt bra spel och vi har liksom hittat hur vi ska göra för att få till spelet. Och nu är det revansch som sagt då. Och hur tänker man då när det är, ja, nu jäklar. Ja, vi ska tagga till. Bra uppvärmning. Och bra musik i omklädningsrummet. Ja, väldigt viktigt. Ja, hemmamatch. Ja, det är skönt. Det är viktigt. Det är väl det vi får uppmana folk att komma och se nu, hur ni duktiga ni är faktiskt. Kom! Ja, men det gör vi då. Vi följer den uppmaningen. Lycka till nu. Tack så mycket.